hoppa. Idag ska jag göra en video hur man kan träna på olika sätt. Jag börjar så här. Kan ta upp armarna hela vägen. Så kan du bara ta dem så. Upp och ner. Upp och ner. Och om du är lite större och är lite starkare, då kan du ha några som är mer vikt, för de här är bara 1 kilo. Nu ska jag göra en annan. Ta upp i luften och ner. Upp och ner. Upp och ner. Oj. Upp igen.